Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Naviero, restaurang och lounge i Inre Hamn, Karlstad. Onsdagen den sista juli så var det äntligen dags för ispremiär i Löfbergs arena. Cirka 4300 hockeyhungrande fans hade kommit till arenan för att se Färjestads nya lag. Tillsammans med några NHL-proffs så genomfördes en kort match mellan de äldre och de yngre spelarna, samt en skillstävling. Och som ny lagkapten utsågs Linus Johansson till publikens stora förtjusning. Du blev kapten, det är ingen överraskning för mig i alla fall. Vad är det för dig? Ja, det är väl alltid den där man får frågan till slut, men det är klart att jag vet att det funnits med i diskussionen i alla fall, så att det är nog kul att man får bli det till slut. Det kändes ju som du var som spelade som en kapten redan förra året, i alla fall andra halvan. Ja, och det är ju som sagt, det är svårt att tolka det själv, men det är fritt för tolkning för andra, kan man väl säga. Det är ofta så ser man väl det från läktaren eller från bänkhåll om vem som spelar som en sån, och jag tycker att jag spelar rivet. Jag försöker vinna puck och skapa energi till laget och raka vägen till målet, så att det är kul att man kan se det så. Ja, men så sett behöver du inte andra på någonting i alla fall. Nej, och det sa jag också när jag fick frågan, utan jag blir det för att jag är mig själv, och inåt sett här inne kommer jag inte ändra på någonting som jag gjort innan, och inte på planen heller, utan det blir väl som sagt lite mer utåt i så fall. Vad säger de nya gänget då? Tycker det ser bra ut. Men Läskinen och båda två amerikanerna och tjeckarna här är vassa, det ser man direkt på träning, och sen handlar det om hur man får ihop gruppen helt enkelt. På pappret är vi starka, men det är ett jäkla arbete att göra framåt. Ni hade ju en jättebra grundserie där och kanske inte kom in riktigt i slutspelet som ni borde göra. Men det känns ju att ni kanske är bland de 3-4 favoriterna i alla fall om man tittar på före. Ja, och det är väl det vi får lära oss nu med. Utan det är klart man vill gå för serieguld, men samtidigt så är det ju det slutspelet man vill vinna. Det är väl det man får sikta på. Vi får sikta på att tillhöra toppen i serien och kunna kanske snyggta åt oss en hemmaplansfördel. Men sen, jag tycker vi vässade formen bra i slutspelet, men jag tycker att det kan bli ännu bättre i år. Där pratas nyförvärv här, men du är ju som ett nyförvärv. Ja, nej, det ska bli skitkul att dra igång den här säsongen. Det har man längtat efter länge. Ja, du fick ju känna på sista matchen där Färjestad åker ut, men sen har du haft en möjlighet att träna inför den här säsongen istället. Ja, precis. Det var ju fantastiskt kul att få med den sista matchen. Slutet var väl inte det vi ville, men det var skönt att vara tillbaka. Sommaren har varit välbehövlig och ta igen lite grann, men det är en lång resa kvar. Du har varit med längst här. Det är mycket nya killar. Hur känns gänget så här tidigt? Jag tycker det känns jättebra. Bra killar som har kommit in. Många som är hungriga på att vinna. Så det kommer bli riktigt kul. Spelar längst i laget nu utav de som är med här. Ja, det kanske är så. Assisterande kapten, du stiger i raderna. Ja, jätteinspirerande och såklart otroligt hedersamt, jättekul. Och inget att tveka på när de frågade mig. Så det känns jättekul och ska bli otroligt roligt. Kanon avslutning på säsongen här, och förväntningarna stiger ju bland oss som följer Färjestad. Ja, precis. Jag menar, det är där jag vill ligga, där jag avslutar. Liksom får jag hålla mig liksom hel och kry och så vet jag att det är på den nivån som jag är på och som jag ska vara på. Så det är det jag strävar efter, och ja, verkligen försöka hålla mig från de här skitskadorna så man får vara med på det roliga. Ett nytt gäng också, vad säger du? Ja, jag kom in några nya här och det känns jättebra. Haft en jättebra sommar med allihop, och alla känner sig jättevälkommen och kom in i jättebra gruppen och känner sig otroligt välkommen. Och det är där vi vill vara i början då. Och sen ska vi hitta varandra på isen nu och bygga vidare på det. Så det är en otroligt bra start här med otroligt bra gruppkänsla. Welcome to Färjestad. Ja, thank you. What do you say about the town so far? Actually everything seems good, you know, about the city. It's pretty nice downtown, you know, water everywhere, so arena stuff, everything. I can just say glad words about all the organization and about Karlstad. So yeah, I'm very happy to be here. Two very good seasons in Russia, and
after that it could be NHL, but you chose Färjestad. Oh yeah, I choose Färjestad because it's a big club, you know, maybe the one of the best one in Europe, so I think it's a good step for me, you know, and we will see what happen next, but right now I'm here and I will do my best for a Färjestad organization and for fans, you know, so yeah. You have a very good old Färjestad player as your agent, Radek Hammer. Yes, he's my agent now, and yeah, like you said, Radek Hammer or Milan Gulaš and Martin Schäft. So yeah, they have some Czech guys have some tradition here too, so that's perfect for me. So I just hope I will continue with this tradition and like help the Färjestad win the games. What can we expect of you? Good defensively, good offensively, you know, with big shot from the blue line, so but the most important is the team, so yeah, the team, I will help the team win the games, and yeah, that's the most important for me, not just me, and but the team is important. Oskar Grefbom hemma i Karlstad här, och hur känns det där ute? Ja, det är kul, det var jätteroligt. Det blir en liten speciell känsla, även fast det är lite ploj och det är en lite speciell tillställning idag, så är det ändå lite pirr i magen och man får mycket, mycket sköna flashbacks och goda minnen, speciellt här inifrån omklädningsrummet också, så det är otroligt kul att vara här. Härligt att kunna vara här också och komma härifrån och vara med på sommaren här. Ja, nej, det är underbart. Det är jätteskönt att kunna spendera mina somrar här i Karlstad. Jag tycker det är en underbar stad och mycket kompisar. Och sen att kunna vara här och träna i Löbers Lila och eller i Cobbs och kunna ha sina polare här och även kunna säga hej till de här grabbarna här inne. Det är otroligt kul. Jag får inte glömma ön heller. Nej, precis. Jag spenderar väl mest del av tiden. Så det är skönt att vara hemma där. Mm. Du har haft lite skador de senaste säsongerna här. Hur ser det ut nu med statusen inför kommande annan säsong? Ja, det känns bra. Kroppen känns bra, det är en lång säsong med mycket matcher. Hade väl lite otur och bröt några fingrar här och där, men det är tyvärr inget man kan påverka, så det är väl bara att bita det sura äpplet och släcka såren under sommaren och komma tillbaka 100% och göra det bästa man kan. Edmonton Oilers, klassiskt hockeylag här, och ni har gjort lite trader, bytt lite spelare och grejer och bättre varje år. Ja, jag har varit där några år nu och sett både det ena och det andra och varit med ett antal huvudtränare och nya organisationer. Men det som du säger, nu har vi gjort några ändringar inför i år, så det ska bli kul att se hur det kommer gå. Men det känns kul, väldigt intressant. Intressant lag på pappret, så det ska bli kul att se om vi får ihop det. Och så lirar du med en av världens bästa, Connor McDavid. Berätta lite om honom. Ja, det är lite så mycket att berätta egentligen. Han är otroligt bra hockeyspelare. I mitt tycke den bästa i ligan just nu. Otroligt kul att se han spela. Om man har tillfälle tycker jag man ska passa på att se när han är i Göteborg eller ifall han är på östkusten och man har som dröm att se en NHL-match som liten, då tycker jag man ska åka och se vårt lag spela. För det är något i hästväg. Han är otroligt snabb och en franchise player kan man väl säga. Han är ansiktet utanför hockey just nu. Otroligt imponerande och kul att han spelar i mitt lag. Du och Adam Larsson, stora roller som backar där. Vad ska man sätta för några mål för Edmonton när du åker över nu? Nej, det är väl bara att tugga på för min egen del. Har fått väldigt mycket förtroende av föregående tränare. Nu har vi nya tränare för i år, så det gäller att visa framfötterna här nu på campen och göra det bästa jag kan för att få fortsatt förtroende. Fått mycket istid och med det så kommer ju självförtroendet. Sen skador hit och dit är väl inget man kan påverka när man bryter fingrarna. Men som sagt, nu är det bara för mig att komma i så bra form som möjligt och visa fram tårna så jag kan få spela lika mycket igen. Det har varit på gång någonting i Edmonton här. Ni har ju trejdat bort det som Taylor Hall till exempel. Det är flera än honom. Draftjätter och sådär som har kanske blivit bäst i ligan sen. Men ni har varit tvungna att ha en annan blandning på det. Ja, precis. Det krävs mer än ett bra lag på pappret. Man måste ha lite kemi och ett bra gäng i omklädningsrummet. Och det känns som att vi har någonting bra på gång nu. Lätt att stå och säga att i år händer det och nästa år händer det. Men det känns väldigt bra. Vi har ett bra lag på pappret, bra målvakter. Har full förtroende för dem och det är en viktig kugge. Sen ska det bli kul att se. Det är som sagt 82 matcher lång säsong, så det är att alla är hela och friska och på G. Och starten kommer att vara otroligt viktig för oss. Nu åker du över. Början på september tror jag, det är väl inget bokat än, så jag har en månad kvar här, så jag kommer nog titta in här en och två gånger till.
Ja, du är ingen rookie längre. Nej, ingen rookie. Inte ung och lovande längre. Ingen talang. Gammal räv nu nästan. Så det, nej, det är otroligt kul. Då behöver man ju inte åka över för lite senare. Nej, precis. Det är väl lite rookie camper och det är väl ett antal development camps och sådär innan. Men nu har man några år på nacken och några handmatcher. Så det, nu räcker det med att åka över i september. Victor Isell, den värmlandet ska spela Färjestad. Ja, så är det. Men det känns jättebra bra att komma tillbaka hit. Jag menar, Färjestad var ju lag man höll på när man växte upp i Värmland, så att det var ganska självklart i slut. Ja, hur gick diskussionerna här? Var du rätt klar tidigt på att du skulle hem till Färjestad? Nej, men egentligen så var det väl, så stod det väl mellan val och klar där, om jag skulle vara kvar i USA och krig på ett år till, eller om jag skulle vända tillbaka hem. Och det tog väl ett tag för mig att komma underfund med det, men det kändes i slutändan så var det väl magkänslan som sa att det är rätt att komma tillbaka till Karlstad. Skönt här att landa här då och få en hel försäsong här på hemmaplan, kan man säga. Ja, men verkligen, och så här långt känns det. Laget känns otroligt bra. Det är en härlig grupp med bra atmosfär här, och jag tror det kommer bli bra det här. Vad ska man förvänta sig som supporter och åskådare av Victor Isell i vinter? Ja, jag vet inte riktigt. Jag vill väl bidra med en hel del offensiv och man liksom dra nytta av det, saker som jag är bra på. Jag skjuter bra och kan täcka puck och skapa lite grejer. Så det är väl sådana bitar som jag känner att det är min styrka. Du har ju en elitsäsong tidigare i Jönköping då, så att du vet vad det handlar om där. Ja, men jag fick väl lite smakprov där, måste man ändå säga. Det var väl min första säsong, kan man väl säga, i SHL. Och med facit i hand så var jag väldigt nöjd med den och tog stort kliv. Jag menar, det var väl en omställning från början där med att gå från Allsvenskan upp till SHL. Jag menar, de är bättre i SHL, så är det bara. Men det kändes som att jag klarade av det ganska bra till slut, och det började väl att gå ganska bra. En hagforskning igen i Färjestad, kul. Ja, tack. Första isträdningen här och mycket folk. Ja, det var faktiskt lite wow när man klev ut där, så att det var riktigt skoj, måste jag säga. Och nytt kontrakt också här nu då, så du får väl lite egen arbetsro, kan man säga. Ja, jag fick den frågan också då när det presenterades, men jag ser det inte så, utan i det här yrket så behöver du ha den där drivkraften varje dag, varje ispass, varje fyspass, att vara där, närvarande och liksom driva maskinen hela tiden. Så ser jag på det, och det är fakta. Nu gick Karlen hela sjunde semifinalmatchen här och förlorade här mot Djurgården, men ändå tog ett steg från kvart till semi där. Sen har du naturligtvis analyserat. Ja, men det har vi, och det finns några saker som vi också tycker att vi har identifierat som vi kan göra än bättre i den säsongen vi går in i. Och kan vi rätta till det, så hoppas jag att de här stegen som vi har tagit, att vi kan ta ytterligare ett steg då. Du är ju en utveckling alltid. Är det någonting som du tycker du har lagt till där nu då, som du fick med dig förra året? Ja, nej, men om man tittar på vår defensiv som vi hade för avsikt att få till bättre totalt sett, så fick vi det målmässigt. Vår disciplin var även betydligt bättre, tycker jag, och det summerade vi egentligen med att vi släppte väl in någonstans 30 mål färre jämfört med den första säsongen då jag tog över huvudtränarskapet. Så all cred till de som jobbar med laget i de bitarna, och att hålla fast vid det och förädla det och utveckla det än mer, så ska vi bli ännu svårare att ge mål på. Det är några veckor kvar, så här är det ju Champions Hockey League, och sen så är det väl, kan vi säga, 6 veckor då smäller det riktigt här. Vad hinner man med på de här veckorna? Ja, men vi pratade om det i uppstarten här, att vi har den här tiden på oss, och vi för oss börjar säsongen med tävlingsspel egentligen den 29 augusti när vi går in i COL, och vi tänker att preparera oss för det. Försäsongen blir något annorlunda jämfört med de säsonger då vi har varit utanför COL. Så att vi ska se till att vi är riktigt preparerade den 29. Spännande. Mycket.
Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Naviero, restaurang och lounge i Inre Hamn, Karlstad.